Hur jävla svårt ska det vara med mitt kaffe? Vad fan, Helena? Helvete, nu är det så att Grace är brorsan har hört någon intervju med något jävla tv-program i England. Och fotbollskanalen tog ut ett fint citat där, tycker jag själv som supporter samma lag där. Men brorsan, vi spelar derby med AIK. Grace är brorsan, en jävla dåligt skrivet här alltså. Grace brorsan är en utav Sveriges bästa spelare genom tiderna. Det går att diskutera. Han har spelat i 9 klubbar och en av dessa är Varberg Boys, där han debuterade 2020. Trots detta slår hjärtat för en annan klubb i Sverige, nämligen AIK. Det är vilken bror han är. AIK har alltid varit laget jag supportar och vill jättegärna spela ett derby för dem, säger svensken och fortsätter. Tacksam för vad Varberg har gett mig, men drömmen har alltid varit att vinna SM-guld med AIK. Helt rätt, men nu stänger vi av den här jävla skiten! Man kan lugnt säga att den där killen har lite problem. Men vi är alltså tillbaks med My Player. Det här är alltså ett avsnitt ifrån nummer 30. Så vi är alltså på 29. Vad annars? Vi är sådär nära på att göra mål i Carabao Cup mot Cardiff. Var det vad vi mötte? Precis, ja. Och ska få en kontringsläge här. Vi spelar fram, va? Eller ska vi hitta någon? Nej, vi spelar faktiskt i Karl. Och just det här vill jag visa. Det är enormt fint passningsspel där. Men tyvärr så väljer inte vi att skjuta. Ja, jag sköt där, men han gjorde inte det. Här däremot skulle vi skjuta i bortre. Där vi gör faktiskt 1-0 i 65 minuten. Vi var ju lite storfavoriter här. Så det var väl skönt att få in den där 1-0 och visa varför vi är det, helt enkelt. Jättekul också att ni gillade att vi är tillbaks med My Player, att vi hackade systemet lite granna och fixade det här, helt enkelt, så vi kan fortsätta den här fina karriären med Gracie-brorsan. Han är 31 år, han börjar komma upp i åldern, och under den här säsongen så märkte jag också att hans träningar, det gick uppåt, men det gick samtidigt neråt, så det blev liksom så här, vi tävlade nästan att hålla oss kvar på samma nivå, utan vi gick aldrig upp längre, utan vi blev bara sämre egentligen. Sen fick vi träna för att vara lika bra som vi var matchen innan, liksom. Fattar ni? Att vi, det hände liksom ingenting. Vi skulle möta City nu. Jävligt tufft spelschema här i början. Ni som såg förra delen vet ni att vi mötte Liverpool United. Där vi vann båda dem men kryssade mot Southampton. Nu ska vi alltså möta City borta. Ännu en tuff match. Ligger under 1-0 tidigt efter att Jude Bellingham gjorde 1-0. Och sen har vi alltså ett 2-0 mål där. Pep Guardiola och vår tränare, ja vad han nu heter, gjorde alltså en handskakning och tackar för sig, jag tänker, efter den här dåliga insatsen mot City. Och 7 poäng efter 4 matcher var ett faktum. Vi skulle möta Leicester City på bortaplan nu, ännu en tuff match kan man tänka sig. Men eftersom att vi har gjort om lagen lite så var det alltså ganska svagt Leicester City faktiskt. Men ja, 1-0 kommer i alla fall där på ett väldigt skönt sätt då vi skjuter den i första stolpen. Keepen har inte en chans, med andra ord. Här får vi också en väldigt, väldigt fin pass. Vi väljer att ta en touch och skjuta in den i bortre. Och vi gör 2-0, vårt andra mål för kvällen. Och firar det med ett litet munspel, kan man väl säga. Chilufya sedan gör alltså Chilufya det där 1-2 målet, vad ska man säga om det, mer än att det var lite turligt där, att han kommer lite rent där. Men 2-1 var tvaktum, 3 poäng, kom hem till Bristol. Och Leeds United skulle vi möta nu, där bland annat en allsvensk stjärna stjärna, vet du fan, han har inte varit jätte skön än så länge för deras hans klubb. Men Astrid Selmani ser ni där, helt enkelt. Han kör alltså i Leeds United och är väl en fin spelare på många sätt, och jag gjorde han väl lite för overpowered, kan man väl säga. Jag tror han var 90 rated faktiskt, om jag ska vara ärlig. Så lite bättre än oss faktiskt. Men fint väggspel där mellan spelarna, och Carl ska sedan missa det där drömläget. Och mycket har hänt när det är i 17 minuten. Det där är enormt snyggt från vår sida. Vi klackar sedan fram till vår broder, tror det är Olmo. Det är faktiskt som är kapten. Och jag glömde säga det här förra delen, jag försökte faktiskt att göra att vi skulle bli kapten, men det gick faktiskt inte så, tyvärr inte. Det blev inte så, helt enkelt. Jag är ledsen, men så är det. Här däremot skulle vi göra ett väldigt fint mål då vi skjuter på volley där efter ett fint inspel från vår vänstersida där. Och här ser vi lite ett snyggare repris på grejen, helt enkelt. Bredsida, enkelt, målvakten har ingen chans där. Selmani skulle sedan bli målskytt efter att målvakten har gjort en liten tavla där. Jag gick ut lite med han där och sedan passade han fram den hyfsat enkelt. Här gör jag en onödig grej, får tillbaks den och skjuter. Väldigt fint spel där, man tänker efter, lite klapp-klapp-spel.
Klitsch skulle göra mål sen också. 3-2 borta mot hem mot Leicester, det är inte, eller Leicester mot Leeds, det är inte det vi strävar efter. Det där räddningen är helt jävla magisk och vi förlorar faktiskt vår andra match den här episoden mot Leeds på hemmaplan. Två förluster på hemmaplan mot City och Leeds, inte det bästa. Carabao Cup fortsätter vi med och det är alltså Chelsea på bortaplan, en väldigt väldigt fin match. Här bryter vi från backlinjen på ett väldigt omodentligt sätt, fan man ska säga, och skjuter in den, firar det med de resna supporterna som har åkt till Chelsea för att se den här matchen helt enkelt mellan två grymma lag. Den där passningen är otroligt bra, pacen från vår sida inte något fel på heller, men en otroligt fin räddning från Mendy faktiskt. Här har vi ett enormt fint avslut och 2-0 efter 23 minuter var ett faktum. Och ni som undrar vad vi köper på vilken svårighetsgrad vi köper på, så är det legendariskt. Och jag har lagt på den här tävlingsgrejen, vilket gör att det blir som att möta en futtmotståndare med lite dribblingar och så här. Det är ju inte jättemycket så om datorn får bestämma liksom. Varför jag visade pris på det där är för jag tycker det där, de där avsluten är så jävla snygga. När det bara är en bredsida, enkel, bara rakt av. Isak spelar fram till där som Ansu Fati faktiskt, som är i Chelsea, gjorde mål på. Och Chelsea hade faktiskt ett jävligt overpowered lag där de sedan med Ansu, vad heter han, Ansu Fati, gör helt enkelt en 3, eller inte 3-2 utan 2-2. Här däremot så bryter de faktiskt åt bollen på väldigt snyggt sätt ifrån oss, så vi är lite delaktiga i den här kontringen som leder till att Ansu Fati spelar till Isak som får göra mål i 8:e minuten och Chelsea hade faktiskt vänt den här ledningen vi hade. Men Tom Strandegård vill annat och kommer rent här, placerar enkelt och stabilt in en 3-3 5 minuter senare. Och det var alltså så slutresultatet skulle bli också, vilket leder till i Carabao Cup är det ju straffar direkt, så det skulle bli straffar helt enkelt och det vet vi alla är tufft. Men de börjar och de börjar med att sätta den rakt i mitten. Sen är det alltså en miss ifrån vår sida och Ansu Fati ska sedan missa även han. Dock så missar vi även där och ja, Isak, han sätter den. Isak sätter den där bortre. Gracie, oj vilken straff, vilken straff. Vi gör liv i den här straffläggningen. De missar. Sätter han, då är det helt sjukt. Oj oj oj, vi har vänt. Vi har vänt. Oh nej, de gör mål. Och han då, han gör mål. Vi har vänt. Och han gör mål. Och nu har vi Hussein som skjuter i. Inte sant. Vi förlorar mot Chelsea. Oh my god. Vi åker ut, Carabao Cup. Jävligt tidigt, men jävligt tuff motståndare ska jag säga er. Jäkligt tuff var den. Här däremot så gör vi 2-0 tänkte jag säga. Det gör vi faktiskt inte, vi gör 1-0. Jag är lite trög i bollen idag känner jag. Där är snyggt, vi blir nedtacklade. Vi får ta en straff och vi gör på samma sätt. Jag tror jag hittar min teknik lite nu att jag ska lägga den i vänstra krysset faktiskt. Jag tror det är bäst, för jag brukar lägga den högre ofta. Men ja, den där passningen är enormt fin alltså. Enormt fin. Men när jag lägger höger så brukar de oftast ta den. Istället för att vi gör ett hattrick på mindre än 20 minuter så ska de göra 2-1 faktiskt. Men det ska inte hindra oss från att komma här och skjuta in vårt hattrick i 80 minuten. Men ja, första hattricket för i år och vårt mål var ju bara att vinna skytteligan och vinna Premier League och vinna hela skiten helt enkelt. Carabao Cup kunde vi inte vinna nu. Vi bryter oss åt bollen efter vårt mål och gör 4-1 också. Riktigt, riktigt kul att se. Och det var ett faktum. Vi får hämta vår första boll denna säsong. Och vi tackar så hemskt mycket för det. Vad mer tackar jag för undrar ni? Jo, jag tackar för att ni kollar på den här videon. Glöm inte gilla den, prenumerera på kanalen, kommentera vad man kan ha för någon rolig grej i början av videon eller i mitten av videon eller whatever som man gör det här lite inlevelse helt enkelt. Så tack för att ni kollar, glöm inte gilla, prenumerera, ta hand om varandra, så hörs vi alltså i nästa video. Bye. Brorsan!